Bob Dylan kommer till Sverige. I april nästa år gör den legendariska artisten tre konserter i Stockholm och Lund. Det meddelar konsertarrangören Live Nation i ett pressmeddelande. Den första och andra april spelar Dylan och hans band på Waterfront i Stockholm. Den nionde står han på scen i Sparbanken Skåne Arena. Senaste gången Bob Dylan uppträdde i Sverige var 2015 och i år belönades han med Nobelpriset i litteratur men närvarade inte vid prisceremonin i Stockholm. Biljetterna till konserterna i april släpps onsdag den 14 december klockan nio.